Vad sa du? Check the mic and make sure it sound right, boys. Nej, men vad är det där, Oliver? Nej, men alltså, jag sa... Hej, bomba, klarstick, kalla, kalla, ej. Hej, bomba, klarstick, kalla, kalla, ej. Oj, kolla den här skidan. De här har åkt med länge, vet du. Ett helt år. Ja, nu är vi tillbaka här. Nick's backyard efter en vecka i Kläppen. Jag har blivit grymma, tycker jag. Jag tror jag kommer bli grym på raila nu. Jag har inte varit grym. Jag har varit bra, nu ska jag bli grym. Ja, ikväll är det hockey. Va? Ikväll är det hockey. Jo. Ja. Ja, det är fan mycket hockey. Ja. Jävlar. Ska jag göra? Gör... Han äter back swap, front swap till switch. Va? Swapet två, sa du det? Nej, det är tråkigt. Han äter back swap, front swap till framåt, swapet två. Vilket håll äter? Det får du välja. Fan. Jävla svårt tryck. Ja, som jag ska försöka göra. Två från up back swap, press så. Men jag ska klara det. Nästan. Ja, det var nära. Eller var det? Nej, det där var inget väg. Från radion. P4 ska vara med. Tjena! Jesper, vi har ju träffats förut. Ja. Oliver, har vi gjort det? Nej, jag tror inte det. Jag har bara träffat din farsa en massa gånger. Ja. Ja, Myrviken. Ja, exakt. Nästan en line. Med... Nice line. Fes du? Ja. Oh. Ah, där hade den ju. Ja, du gör lippa så jag back 3 swap. Fan. Nästan. Nej, skjuter ingen hare. Jo, med raket i värld ska du svara då. Jag hade kunnat sluta illa då. Rakt på röven hade jag kunnat landa. Är det där då? Ja, ah, helt okej. Okay. Det var väl inte mitt bästa försök kanske. Men... Hur ser det ut då när det är ditt bästa försök? Ja, ah, då klarar jag hela railen och gör ett bra trick. Men nu glädjer jag av lite tidigt. Ja. Fammo ringde på din mobil. Ja. Vad sa du? Mogrön. Ja, men du jinxar ju sönder, Oliver. Fan, nu gläder jag av mycket på den sidan, va? Om Gud vill, då kommer det gå. Nu är det klakorna. Nu kommer jag klara det här försöket. Jag tog den! Men Oliver, var det ett make fast den var ful, eller var det, om du är helt ärlig, att den var bra? Jag gillar ju när vi har den... Liksom att vi är ärliga med varandra. Ja, men man kan ju klara ett trick. Och så kan man klara ett trick. Då är det nice att veta bara om den andra säger bara, det där måste du om, det var ful. Så att man säger bara, det var nice. Som fan. Och så kollar man så bara, fan, den var skitful. Åh. Det här är en riktigt nice line alltså. Riktigt nice. Eller vi kan köra skate, ja. Jag börjar. Men så vi kör att om jag kollar ett trick, ja, och så failar jag det och så kör Jeppe, gör revenge, då får jag en bokstav. Ja. Men då måste Oliver klara, annars får han en bokstav också. Ja, det är bra. Okej, men vi börjar med två från Pretz 2, Switch 2, Pretz 2. Ja.
Dåligt jävla försök. Nej, vad dåligt. Vad illa. Ja, vems tur var det nu? Det gör väl det. Du, okej, så här. Backhop på andra vägen, backhop på frontkort. Ja. Han är fan bra på det där alltså. Jag går ju bara för svåra trick och så kanske jag klarar det. Ja, eller hur? Jeppe, vi ses sen om man gör lipp eller? Ja, ja, ja. Det är en corporate två till backslide till switch. Okej. Okay. Åh. Ja, det där är ett make. Alltså, man har ju fan ingen kraft när man kör sakta och backslide alltså. Det känns som man har står med typ 200 kilo på skivstången och ska liksom lyfta upp ett ben eller något. Nu har vi han. Nu har vi han. Ja, hur fan hoppade du in alltså? Hur fan hoppade du in, Oliver? Jag får ju som ingen fart. Jajamän. Är det jag då? Joker på första och backswap från två på sista. Oh! Switch on, back swap, två. Ja, det är också så här läskig. Ja. Brunkigt! Var det sista bokstaven för dig? Ah, skämmigt. Fan! Nykt Jeppe! Ja, du är på sista bokstaven va? Det här var ju riktigt dåligt. Men det här kan du ju. Ja, jo. Det är bombastic, jag kallar mig. SKA! Kom igen nu, Oliver! Ska vi köra back 4 av första? Oj. Sen switch on keeper. Okej. Alltså det är så jävla, de där tickarna, man ska ju kunna det men ändå failar man. Det är som en line. Jag kan det här, jag är bra på skidor. Ah, vete fan! Det är väl good eller? Ska vi steppa upp det eller vad? Back to swap, to forward, slide out bara. Ja, men jag gör den jävla joken igen till ja, två prets två. Jeppe sonör, säger man inte så? Så säger man i golf i alla fall. Back to swap, forward. Nu skiter vi claim, nu kör vi monkey istället på andra. Jag vet inte varför jag gillar monkey. Det är en gorilla. Silverback gorilla. Nu jävlar. Oh,
Jag var här och tränade hela förra veckan, vet du. Du var väl SK och jag SK, va? Två från upprätts, två switch, två back, två. Jag har ju, när jag alltid när jag droppar in, så står jag alltid och så åker ner fram till första vägen och så tänker jag alltid så här. Eller säger lite tyst, kom igen nu brors, kom igen nu. Brors liksom, kom igen nu brors. Jag vet inte varför. Men jag kör backswap, tvåa ut, switch på backswap. Ja. Den var fin. Ah. Och sista bokstav på mig nu. Jävlar. Ja, jag kör, okej. Back-to-back front, squat, press vidare. Jag är falsk som fan. En liten orm. Jeppe tjäder, nu gör vi. Jag måste klara den där linen. Två från upp. Ett, två till switch for back två. Just det, switch for back två har vi gjort, eller då? Ja, det gjorde jag på sista. Ja, men då gör jag inte det då. Vi gör switch två till switch. Åh, snyggt. Fucking hell alltså. Nu jävlar. Vad säger du, Jeppe? Var den early på? Nej, men jag vågar inte. Ni får bestämma. Ja, den var good. Ja. Okay. Stänga matchen. Vad har du, SKA eller SK? Jag har SK. SK. 4-2 till Jeppe. Sista perren är det. Man vill göra något så pass svårt så du inte klarar på två försök. Men också, man vill inte fejla på det. Du satt aldrig den linjen. Switch on från 2 till switch on line 2. Nej, den satt du inte. Den satt inte. Nu vet vi vilka. Det är god. Med bomba, klarstyck, kalla, kalla. Åh, oh, snällt. KF 4 till switch on back off switch. Ja. Nu ska jag få bokstäver här. Nu jävlar. Han är till back swap från 2. Switch on Compton då. Eller nej, switch on front up till switch. Aj, vad dåligt. Långt game. Net back swap, press 2. Okej. Åh, vilken lock. Nej, tar jag inte. Nu klarar vi inte mycket. Ja, men jag gör samma som jag försökte förra gången. Nej, men vad är det där, Oliver Morenius? Så är det 4? Ja. Okej, alltså pretzeln och sen K5. Ja. Nu tar han. Ja, men alltså, ja, fan! Ja, Jeppe. Jokern på första och back och front 2 på sista. Nu klarar vi den, nu klarar vi den. Det här har han gjort förut. Jag behöver pressen. Press 2 till en cape. Nu ska jag få en bokstav på äppelkäder. Ja, men alltså, jag glider av där varje gång alltså. Är det jag? Switch on. Backswap. Två. Vi har inte klarat 2+2 än, va? Nej. 2+2 på sista. Ja. Kom igen, Oliver. Kom igen nu. Kom igen nu. Jag förlorar nu. Fan.
Ja, bra kört Jeppe. Det här är lite för dåligt. Glida av race håller på. Ja, men det är overall prestationen är ju för dåligt. Men du vet, man ska aldrig tänka så. Man ska aldrig säga att egentligen att man är dålig. Det brukar jag göra. Man måste tänka, vi är bra. Vi har blivit bättre. Så kan du tänka. Vi har blivit bättre. Vi har blivit bättre. Och det är därför vi är här, va? Exakt.